Välkommen till pannrummet i Sundhult. Du kanske har varit med här tidigare förresten när jag har berättat om hur den här pannan fungerar eller om, lite om vår vedhantering här för vi har ju ett par filmer om det. Den här pannan, den satte vi in hösten 2015, alltså för nio år sedan. Och vi fick ett bra pris på den här pannan för det var när det var modellskiften på olika pannor och så och detta var ett Deomax som de ville bli av med. För de pannorna som kom senare de var mer uppkopplade mot internet och hade bättre liksom, skärmar och grejer på själva pannan. Men det gjorde oss inte någonting, för vi fick ett bra pris. Även om vi skulle vilja ha den där funktionen att du via internet kunde tända upp pannan. Ha en eltändare typ med om du sätter papper på ett ställe så hade du en eltändare som du kunde aktivera så att det satte igång brasan i pannan. Eller bara det att den kände av att när, när nivån i ackumulatortanken blev för låg, automat tänder pannan. Det hade varit snygga funktioner att ha. Men det valde vi bort. Den tidigare pannan var en veda med en stor rund lucka på framsidan med en meters ved. Men vi hade ju en vedmaskin, eller har en vedmaskin, som tar upp till 60 cm. Så det blev lite mismatch där att det inte passade riktigt. Däremot, så på den förra pannan så hade vi börjat att sätta upp egna sensorer lite på pansystemet. Den här pannan, den styr själv en cirkulationspump och så, och till för att komma upp i arbetstemperatur snabbt och kunna reglera där hela tiden. Medan den gamla pannan vi hade så fick vi sköta det lite manuellt med olika kranar och så. Så visst hade man en tanke om att vad häftigt det kunde vara att ha en fullt uppkopplad panna. Och Ett led i det, det var ju att sätta upp eh, olika sensorer. Och De sensorerna de har vi satt upp till den nya pannan också. Men sen har vi inte kommit vidare. Förrän den här veckan. För nu har vi skaffat oss full kontroll på värmen som går via kulveten in till bostadshuset. Och det tänkte jag berätta mer om idag. Pannan, den värmer ju vattnet och så skickar vi in det varmvattnet i en ackumulatortank. Från ackumulatortanken så tar vi det varma vattnet och skickar upp det till bostadshusen på gården. Men för att det inte ska bli för varmt utan lagom varmt så har vi här en shuntventil som styr hur mycket varmvatten som ska gå fram. Och det gör den genom att eh, känna av utetemperaturen med en sån här liten givare, en temperaturgivare. Och sedan så har den en givare här på kulverten som känner av hur varmt vattnet är upp dit. Så beroende på vad vi har för yttertemperatur på den här givaren så finns det en kurva i den här shuntventilen som bestämmer vilken temperatur vi ska ha på vattnet upp som vi pumpar med hjälp av den här pumpen. Och så cirkulerar det, kommer tillbaka i returledningen i kulverten och så blandar man det är vattnet som kommer tillbaka med nytt varmvatten för att hålla rätt temperatur. där. Så den går helt och hållet på utetemperaturen. Och att vi går på utetemperaturen, det beror på att vi har två hus som vi vill värma. Och det kan ju vara lite olika inomhustemperaturer. Plus att det ligger så pass långt bort så att det var inte rätt lätt att dra en sensor att koppla in till den här. Men det är det vi har ändrat nu. För här uppe, om jag tar något steg upp till, här uppe så finns det en Raspberry Pi som vi har satt där och som vi har kopplat till sensorer på vårt pansystem. Här bakom så sitter det en liten sensor som ligger dikt an mot själva kulvertrören. Så vi kan mäta temperaturerna på vattnet som är i det något sånär. Eller det blir faktiskt ganska exakt. För vi har två analoga mätare här med dykrör som mäter temperaturen inne och vi kan se att det stämmer väldigt väl överens med de temperatursensorerna vi har här. Dessutom så mäter ju den här sjuntventilen som sitter här borta också temperaturen med hjälp av en sensor som sitter mot röret. Så då kan vi se temperaturen där. Vi kan se temperaturen där och vi kan se temperaturen i vår Raspberry Pi och se att de stämmer överens. Så det är så vi mäter temperaturen. Och vi har då flera olika sensorer. Så om man ser det på en schematisk bild så har vi på matningen utifrån tanken till kulverten, alltså matningen upp till husen och från returen och vidare till det som går tillbaka till tanken. Och sen så har vi dessutom så mäter vi det som går från pannan in i ackumulatortanken så vi kan få en riktig schematisk bild. Och Det betyder ju också att vi kan använda alla de parametrarna för att styra. Och Här uppe så har vi då Raspberry Pi och den pratar med vårt hemautomationssystem som ligger uppe i manhuset och har kommunikation via det trådlösa nätverket. Här, De här sensorerna de är inkopplade till den här eh, Raspberry Pi och det har jag gjort med OneWire. De här sensorerna som sitter runt om i pandrummet, de pratar på nätverket OneWire. Och på den här Raspberry Pi så har jag ett expansionskort. På, det, det finns expansionsslott på den eh, Raspberry Pi. Där har jag ett kort, ett expansionskort som pratar i kvadrat C som eh, kopplar in OneWire-nätverket på Raspberry Pi. Och så får man sätta upp eh, så att den kan läsa av sensorerna och så blir alla sensorerna ligger i ett, någonting som heter OWFS, OneWire File System. Så varje sensor kommer upp där med sin egen identitet. Varje sensor har en, ett eget id-nummer som gör att jag kan läsa av temperatur och annat. Det finns hur mycket som helst att koppla in på ett OneWire-nätverk. Och eh, ja, vi har nästan bara temperatursensorer här nu. Men det pratar alltså med eh, hemautomationssystemet där uppe och det gör jag via MQTT som är ett protokoll för Internet of Things eller små saker som sitter ute runt omkring. Och i det här fallet så har jag valt att använda via en Raspberry Pi. Så här läser den av sensorerna. Sker det en förändring på temperaturen så skickar den upp information till den eh, hemautomationsservern, den MQTT-server som ligger där uppe och snurrar, att nu har det skett en förändring på den här sensorn. Och vi vill bara skicka när det har skett en förändring, för det är onödigt. Är det ingen förändring på temperaturen så behöver vi inte skicka. Utan vi skickar bara när det blir en förändring för att minska lasten på vårt nätverk. Och MQTT det är ju gjort för att ha ganska låg last på nätverket. Och det går att göra med andra lösningar. Men eftersom jag haft en Raspberry Pi här tidigare så vill jag fortsätta med det. Plus att det finns ju möjlighet att bygga ut det systemet och ha skärm och grejer. Det finns HDMI-utgång på det, för det är ju en komplett dator. Men för att styra då så kan vi också prenumerera på vilka sensorer som helst i vårt hemautomationssystem. Det gäller bara att vi publicerar dem. Och vi har publicerat yttertemperaturen där uppe. Så att när det blir en förändring på yttertemperaturen, då får den här Raspberry Pi reda på det och kan hantera det. Och det var ju det vi gjorde tidigare egentligen, så läste vi av yttertemperaturen med den här sensorn egentligen. Men vi har bytt, jag tror det är tre sensorer. På de här nio åren så ja, det har det inte fungerat så som man vill att det ska fungera. Man vill inte hålla på och betala pengar för att byta en sån här sensor. Och köper du en sån här sensor original till LK-system så ligger den ju på 400-500 kronor plus frakt. Som blir ganska mycket pengar. Och dessutom så får jag inte full kontroll över shunten och värme, alltså kunna styra de parametrarna själv. Men eftersom jag kan läsa av yttertemperaturen nu så tänkte jag att ja, då kan jag själv skicka in det på den här porten. Och låtsas att jag är den här temperatursensorn. Att simulera den. Och För att göra det enkelt för mig så skaffade jag en sån här, en Omigo. Och den simulerar en sån här temperatursensor. Och en sån här temperatursensor den fungerar så att den ändrar resistansen om beroende på vad det är för yttertemperatur. Och så finns det lite olika sån här eh, sensorer, med, alltså vilken, vilka resistanser den går emellan. Så det fick jag klura ut. Jag kopplade in faktiskt eh, fasta resistorer, fasta motstånd och så läste jag av på den här vad det blev för, för man kan klicka på den här och få fram vad är det för yttertemperatur precis just nu. Så då visste jag ungefär vilken det var. Och den här enheten, den här kan simulera i princip alla sådana sensorer som finns. Det här är en Omigo USB, vilket betyder att den är kopplad till Raspberry Pi på USB-port. Och man pratar med seriekommunikation ner till den här, så jag kan bara skicka ner temperaturen då i denna. Så skickar den ut ett temperaturen på de här två, eh, där den här är inkopplad, så får man rätt eh, motstånd ut. Om jag vet vilket, eh, vilken typ av motstånd jag vill simulera. I det här fallet så är det NTC 2200 ohm. Så då kan jag bara skicka ner temperaturen. Det går också att skicka ner vilken resistans, exakt vilken resistans som man vill ha ut på de där två eh, terminalerna där. Så den här går ju att använda till andra saker också, där du vill ha ett, mot, ett skiftande motstånd. Då. Eller så kan man köra in en analogsignal här från 0 till 10 volt som ger en simulering på ett motstånd ut istället. I så fall så får man bygga config och ground här. För att få in det här motståndet in i shunten så kopplas den via en RJ11 bara rätt in här i botten. Och så kan jag se vad yttertemperaturen är här då som är just nu 9 grader. Och Det är faktiskt så att vi har dragit nytta av det här redan nu. För det är ju så, den här temperatursensorn, den känner jag av vilken yttertemperatur det är. Men på natten så kanske man inte vill köra in lika mycket varmt vatten in. Man skulle kunna sätta timrar och grejer här. Men jag använder just nu vårt hemautomationssystem där man kan lägga upp ett schema som ett verktyg i det systemet, som en sensor egentligen, och tala om precis vilka timmar, vilka veckodagar som jag skulle vilja göra en förändring. Och sen så har jag ett reglage där jag kan bestämma att jag låtsas att yttertemperaturen är högre än vad den egentligen är. Och på så sätt minska temperaturen på vattnet som går in till huset. Så då kan jag bestämma liksom att mellan de här timmarna så är det varmare ute och då tar jag ut mindre varmvatten från akumulatortanken. Så att jag sänker temperaturen inomhus ett tag. Och sen när det här schemat går förbi då kör vi den normala yttertemperaturen igen och kan höja vattnet in så jag får full kontroll på varmvattnet som går in där. Det är fantastiskt bra. Och man kan ju göra ännu mer. Jag kan ju faktiskt titta på inomhustemperaturen och utomhustemperaturen, inomhustemperaturen i olika rum, olika hus och dra en slutsats av det. Jag skulle kunna gå vidare och titta på väderprognosen och se att det här kommer nog bli kallt och vara proaktiv och inte bara göra som det har varit hittills då att man är reaktiv mot yttertemperaturen och liksom reagera på vad yttertemperaturen är just nu. utan faktiskt titta på väderprognosen och vara proaktiv och ändra ut efter hur den... Alltså att det kommer att sjunka temperaturen. Ja, men då kanske jag ska trycka på lite mer värme innan det kommer. Eller att det behövs lite extra på morgonen innan man ska gå upp för att det har kylts av så pass mycket. Så det är nu, nu... Möjligheterna är oändliga genom att använda Raspberry Pi mot hemautomationssystemet med MQTT-serverlösningen och den här resistorsimulatorn, det är helt fantastiskt. Jag, jag, gör så, jag lägger länken till den här resistorsimulatorn i beskrivningen. Jag kan lägga länk till där vi beskriver hur vårt pansystem fungerar och så också. Där, där har jag, jag har ordentliga artiklar på vår blogg, precis varje del av vad det är för någon del och hur det fungerar med labbkrets och sånt. Men med den här lösningen då får vi full kontroll på hela värmesystemet och kan jobba vidare med det. Och det ser jag fram emot att göra. Jag säger hej hej från Sundhult.